Sådär, nu har jag och Jesper landat här på Gotland när vi kommer till. Vi tänkte dra och klättra nu, se om det finns några schyssta berg. Vi var och klättrade igår och hälften av stenarna är lösa här. Vi kan inte så mycket om klättring, men det är ju äckligt som fan när ett berg ramlar ner när man klättrar. Så det ska vi försöka att inte göra. Så ska vi försöka filma lite fint. Alltså vi är inte duktiga på att klättra alls. Men förhoppningsvis så kan vi filma så pass snyggt så att det ser ut som att vi är duktiga. Och sen efter klättringen så kommer Rasmus hit igen och hälsa på. Se vad han kommer hitta på med oss. Nu ska vi hämta upp Rasmus här. Han har precis landat med båten. Där är den jäveln. Kalle, vi kör på han. Tjena. Hej, hur mår ni? Har du ingen packning? Nej. Varför inte? Va? Någon packning måste du ha. På Gotland har man väl ingen packning. Var är packningen? Fram med den. Två lappar. Ja, det var kvitton. Det var nycklar och ett paket tuggummi också. Ja, men de är snart slut. Nej, men jag tänkte så här, fan, behöver inte alltid ha packning med. Det är jobbigt att bara. Vi kan väl handla här, eller? Ja, typ. Hoppa in så drar vi. Kör vi. Nej, nej, nej! Okej, kör vi. Jag är hungrig. Kan vi köpa korv? Vi grunderar han bara så kommer han så tröttna snart. Så snus hade varit gott. Det är varmt. Vi drar och badar. Han kommer ju upp när som helst. Ligger det Pippilandet ju. Det är. Säg någonting då. Ja, du drar själv dit. Olle. Vet att du vill bada. Rasmus, vart ska vi idag? Vi ska ju dra och fiska nu. Jesper, ska ditåt. Höger. Vi har ju bara ett fiskespö, men det ska väl duga. Kan man dela på tre. När vi får den där stora gammelgädda, då måste man ändå vara tre pers för att dra upp skit. Alltså. Det blir skitbra det här. Rasmus ska mata korna. Rasmus, han testade ett lockrop för att få hit korna. Det verkar funka, fortsätt. De gillar det. Yes. Jag tror inte de fattar riktigt. Rasmus, fick du just dissen av en ko? Ja. Fattar du? De här korna, de är det bästa gräset i hela Sverige. Så kommer du med en liten tuss. Men det här är ju gräset som är från den grönare andra sidan. Jag tror inte på dig. Jo, kolla på det här korten. Rasmus, här är ju en färdig grillplats redan. Ja, vad grymt. Jag säger bara en sak. Tror att man har sett Bear Grylls många gånger. Hittar lite torra löv. Sen har jag byggt den här tändan. Har du verkligen byggt den här tändan? Jag har byggt den här tändan.
av grejer jag hittar i naturen. Som plast och metall. Har du ju inte. Jag är ju lite av en eldmästare när det kommer till att använda tändare och göra brasar. Synd att vi inte har någon bensin bara. För då är jag riktigt jävla bra. Jag hörde att du hittade perfekta mackastenar här. Det finns inga stenar som inte är mackastenar. Bra kast igen. Här, bra kast igen. Här, bra kast igen. Det är ingen roll storlek liksom. Kolla, här, bra mackasten. Kan du få en sån där och studsa tror du? Det är en riktigt stor studsa. En sån här. Snyggt. Men visa att du är en true macka stenkastare och bonka stenen där ute. Nej! Sväng, sväng. Nej! Nej! Du får helt enkelt sikta lite bättre, Rasmus. Yes! Oh! Nej, någon gång vi ska bygga torn så är det fan nu alltså. Eller hur? Det är bara såna plattstenar. Vänta en till sten. Står det? Rasmus! Så vackert. Vart ska vi nu då? Nu ska vi till Fårö. Börja med lite glas vatten. Det jag tänkte på en grej, Jona. Mm. Fårö heter ju lamm på Gotland. Det visste du väl? Nej. Mm. De heter lamm i alla fall. Vad fan heter det Fårö för då? Det är jättekonstigt. Ja, nu drar vi. Vi ska dit eller? Möt Fårö. Det finns inget svenskare och finare natur än det här. Vackrare än så här får man leta många, många mil efter. Jesper tar fina bilder på naturen och jag går runt och njuter av de kvittrande fåglarna. Och Rasmus. Han är bara lackat att han inte får sitta tillräckligt mycket med telefonen. Ja, men jag får se hur det blir då. Vi går ner och kollar på Sveriges finaste skulpturer. Du sitter kvar va? Ja, bra. Tja. Raukområde. Okej, nu har vi hittat superrauken här. Det är en rauk med hål i liksom. Man har sett på alla bilder från Gotland. Och det är en elefant. Men den ligger där ute i vattnet. Så frågan är. Jag tror inte det finns någon annan hål än. Ta av sig dojerna. Kavla upp byxorna och bara yoloa genom det här fruktansvärt varma vattnet. Hur varmt tror du är, Rasmus? Hur känner man? Det var bit ihop med våra käften. Det var inte så farligt. Fan, jag skulle ha haft badbyxor. Här rycker byxorna! Ah! Ja, nu är det problem. Nu är man ju upp. Lidl från Vikna. Jag är kung över rankarna. Det är fruktansvärt. Fan, ska man inte gå på den i öra? Det är bara kallt.
Vad gör du? Jag äter banan! Vi ska dra till stället som kallas Extremfabriken.